ta dig, Leif. Tjena, det är Leif, Stefan här. Ja, hej. Har du inte varit på träningen på 2 veckor? Nej, alltså jag mår inte så bra just nu. Det bränner i bröstet och det svider i halsen och så svider i munnen ibland. Jag är helt enkelt kär. Ja, det låter ju ingen vidare. Jag vet. Men att det kan komma så här i efterhand. Det var ändå 4 år sedan jag lämnade Marit. Brännande smärta i bröstet och sura uppstötningar är vanliga symptom vid halsbränna. Och Marit? Losec Mups istället för halsbränna.